I grunden så är jag en entreprenör som är väldigt otålig, vill att det ska hända saker väldigt fort. Efter skolan där så började jag med, eller efter utbildningen så började jag på ett mindre IT-bolag i Vetlanda som ingick i en större koncern. Det var väl egentligen inte meningen att jag skulle börja inom IT, men det var just jag tyckte att ja, men det var väldigt spännande och jag fick väldigt stort förtroende för den VD:n som var där. Jag fick väldigt stor frihet att egentligen att utforma försäljning och kunna börja med det. Så att alltid haft en väldigt stark känsla för att försäljning, bygga relationer med individer, trivs väldigt mycket liksom i ja, skapa plattformar för samarbete och umgås och så vidare. Det är något som jag fortfarande driver väldigt mycket för och brinner för jag tycker det är bland det absolut roligaste som finns att just liksom, ut och träffa människor. Det är kul och det dagliga mötet, det är väldigt, väldigt roligt. Vi startade ju i november 2000 och då startade vi egentligen en liten lägenhet som vi hyrde i Vetlanda. En tvåa på ja, 65 kvadratmeter ungefär. Och därifrån så har ju resan gått förhållandevis fort kan man säga. Där vi sitter idag så är 15 kontor från Malmö i söder till Sundsvall i norr. Och när vi nu passerar årsskiftet här så är vi ju 550 anställda. Men man kan säga att även om resan har varit väldigt, väldigt kul och stimulerande. Jag skulle framförallt säga att där vi är nu, där nu resan tar fart på allvar. Jag brukar säga som det att vi sitter ju, den industrin som vi verkar genom inom IT och digital transformation, vi sitter mitt i den perfekta stormen just nu. Det är ju egentligen de senaste åren egentligen som man har sett IT kanske mer som en möjliggörare istället för en kostnadspost. Och nu så ser ju de allra flesta bolagen ser ju som att är man inte med på den digitala transformationen, då är man väldigt farligt ute. Så vi har, Consid har några otroligt spännande år framför sig här nu, där det kommer hända enormt mycket både på tillväxten och befintliga orter, men även på nya etableringar och på nya orter. Jag är väldigt mån om att jag tycker det ska vara kul att gå till jobbet. Och ärligt talat så kan jag inte göra någonting som är roligare än det jag gör idag. Och någonting av det absolut roligaste, det är ju hela tiden att utmanas av alla fantastiskt duktiga kollegor och framförallt också yngre förmågor som kommer in hela tiden. Kunna få ge förutsättningar för dem att genomdriva sina idéer och sina tankar, vilket allt som oftast blir väldigt, väldigt bra.